Slutresten. Ja, då har vi trafikolyckan. E4 södergående. Två personbilar. Påfart in veten södra. Så höger körfält. Det är lite oklart för er. Från början så stod en eller två bilar i mittkörfältet och nu står de till höger. Platsen dit Roine är på väg ligger vid det gigantiska bygget av Förbifart Stockholm. Vilket är en stökig plats där många olyckor sker när vägarna fryser på. Det var ingen rolig sol här i alla fall. Det kommer ju bli köer rätt fort här. Kommer det bli några olyckor idag? Där står de. Är det en olycka så beror vi på den här filiga solen. Trafik Stockholm. Jag är på plats. Ska jag ta K3 här. Ja, tack så mycket. Då Roine är först på plats är prio 1 att kolla av hur folk mår om någon är skadad. Hej. Hej, hur är det med er? Det är bra. Det är inte ont någonstans eller någonting, eller? Nej. Hade ni ringt efter någon hjälp? Ja, jag ringde polisen. Ja, de sa de att de skulle komma. Ja, precis. Och min uppfattning, de är så chockade. Ja. Hon har 4 småbarn i bilen. Hallå, hur är det med er? Ja, det är ganska okej. Ja. Men vi blev lite rädda. Ja, men har ni ont någonstans eller? Nej, jag har inte ont. Ja. Barnet blev lite rädda. Ja, krockade du med någon annan bil också? Nej, jag har inte sett bakom mig. Nej, jag tänkte framför dig. Framför mig, jag har inte krockat. Ja. Min uppfattning är, vi hade starkt motljus, personen rakt emot oss låg i mittfilen. Jag låg med bra avstånd ifrån henne, höll hastigheten, men ser helt plötsligt att hon står still. Och framför henne står en vit skåpbil, den åker bara. Det ser ut som en till. Jag bromsar ju, tvärbromsar ju, men jag smackar in i hennes bil. Och hon blev ju ganska chockad, hon har 4 stycken småbarn i bilen också, så att... Så att jag bad henne kör in till kanten. Vi kan inte stå här mitt filen utan vi kör in till kanten. Så då följde hon efter mig och så. Och sen ringde jag polisen. Ja, din bil är körbar. Ja. Du har klarat kylar och allting. Alltså det är bara liksom lite estetiskt. Jag kan kolla hur det ser ut här. Då. Nej, vi står ju inte helt optimalt. Då. Vi står ju efter en kurva och har motljus. Så att, jag vill ju bort så fort som möjligt om det går. Jag fick Stockholm med 2350 kom. Trots den chockerande upplevelsen vill båda förarna ändå ta sig från platsen själva. Polisen är här om en minut ungefär. Och då ska vi se om vi kan rulla av kom. Det låter bra det. Då tackar vi 50 där. Nu försvann solen också. Det har varit lite lugnare. Vem var den här då? Det var min. Då kan du få tillbaka den där. Så. Ja, jag hade 3. Hur många var ni? Var ni 4? Vem är som är äldst? Är du? Jag hade bara 3 stycken. Okej, jag ger dem till dina syskon. Hej! Ni kan få varsin. Ni får hitta på ett eget namn till dem sen. Men ni mår bra, ni har inte ont någonting eller någonting där. Men det är okej. Alla 3 hade ont i magen. Ja, det blir lite pirrigt också. Det är inte varje dag som man blir påkörd. Men det är bra att ha bälte på sig. Så. Det är bara att du... Ha bältet över axeln sen när ni åker där. Ja, så du tar upp den där så. Då får vi se. Men ni kan sitta där inne och värma er så länge. Ja, Nalle hjälpte hur bra som helst, kan jag säga. Det är aldrig roligt att lämna skärande barn. Vi väntar på en polispatrull då, som vi var här väldigt snart till. Men nu verkar det dröja och sen nu pratar vi Stockholm med... 23.50. Det ser ut som att ni är på ambulans där. Detta nu kommer även polispatrull. Ja, exakt. De kommer här. Så jag har allt på plats. Ja, men gör så. Du får forska där. För polisen sa att det var någon som var chockad och allt möjligt där. Så de hade beställt ambulans då. Men du får prata med dem där så får du återkomma. Absolut. Hallå. Det är en mamma där. Hon är gravid. Och sen 4 barn då. Och sen är det 2 i andra bilen där. Okej, är det de som har kört in idag? Ja, exakt. Det är inte så mycket krockvåld eller. Det är ganska lugnt då. Nu kommer allting på en gång här. Tjena! Det är en mamma och 4 barn i den främre bilen. Och det var ingen som klagade på att de hade något ont heller. Det är min tanke när ambulansen är klar då. Om det går att blåsa så åker av det själv upp i bordkyrkan. Ja. Det blir rätt mycket köer av det här. Jag uppfattar att det var någon som sprang från platsen.
Nej, inte. Det är inte här då. Nej, så det var det liknande i Västberga. Det var tre bilar som bromsade före den första bilen där. Ja. Men de här två är ingen som har sprungit på. Nej, från. Nej, okej. Ja. Jag fick Stockholm 23.50 kom. Det är ju fredag eftermiddag. Det här är inte bästa stället, bästa tiden att stå på. Men just nu bara gillar läget då. Jag hoppas att det här går fort. Ja, så fort ambulansen och kolla igenom här så kan vi försöka få bort det här då. Vet du om någon annan olycka här i närområdet då? Som någon har sprungit ifrån. En polis på andra sidan också. Men den är på väg hit också. Det känns som det. Att det är lite rörigt, lite ont. Landar information. Så har vi en patrull till. Nämligen Skärholmsvägen de har varit en olycka på också. Ja, precis. Enligt kollegan där så var det något som landade Skärholmsvägen. Ja, då ser jag till polisen här. Kom. Att jag fick Stockholm prata om att det var en olycka på Skärholmsvägen. Ja, och där sprang någon ifrån. Ja, okej. Men det var i Västberga så de måste ha blandat ihop. Det blir rörigt värre när det fullkomligen väller in poliser. Nu kommer resten av styrkan hit. Så har vi en patrull till. Att det är lite rörligt, lite ont. Blandad information. Men hur ser det ut för er? Det är ingen som åker med? Nej. Jag har väldigt svårt att se det. De verkar inte vilja det heller. Nej. Jag hade det för sen. Ja. Alltså, strax efter så landade ju en polisbil till dem. De har ju fått en fel adress, men det har ju varit rörigt också. Och lämnar de olika inringarna olika uppgifter, så då blir det rörigt för kommunikationscentralen. Men de lämnar ju ganska fort. Efter att ambulansen lämnat och större delen av polisstyrkan åkt vidare behöver bara en av patrullerna göra klart sitt innan det är dags att avsluta uppdraget. Nu ska man skriva lite böter där. Ja. Sen kommer han också försöka. Ja, men nu är det 10 minuter kanske. Ja. Ska jag lämna en prognos där uppe så? Ja. Ja, bra. Jag går in och skriver på en gång. Ja, perfekt. Då blir jag nöjda. Ja. Ja, tack. Nu fick jag en prognos av polisen om max 10 minuter och sen vi helt bort då. Kom. Ambulansplatta. Max 10 minuter. Jajamensan, köläget, hur ser det ut bakom mig, kom? Ja, illa kan vi säga. Ja, ingen bra fredag helt enkelt. Ja, jag hör av mig så fort vi kommer bortom. Fredag eftermiddag. Så att det här kommer nu vara kvar resten i eftermiddagen, kan jag tippa. Det som kan göra nu är att polisen kan skriva en ordningsbot för bakvaren fören för, ja. Jag skulle tippa på bristfälligt avstånd. Det är det som är kvar då. Det är helst för att lämna redan nu då, men de får göra sitt jobb och sen drar vi. Tiden går fort när man har roligt. Men ett trafikkaos som bara växer och växer, det är inte roligt för alla. Jag lyssnar. Kommer att ha sina 20 minuter. Nu är kön uppe vid intervjuet. Det är inte. Vi går och rättar på om det finns. Lycka till. Ha det bra. Ja, de är färdiga nu då. Så släpper iväg bilen i rätten nu då. Så att vi kommer ju lämna den här som helst om. Ja, men jättebra. Då vet jag att de släpper upp. Tack för det här killar. Efter mycket om och men och mer drama än Roine förväntat sig kan han äntligen avsluta uppdraget så att E4:an får full rull igen. Då är polisen klar med sitt och jag är klar med mitt och vi lämnar. Nu blir stockholmarna glada. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!